Det var en gång för länge sedan, på den tiden då kungar och drottningar fortfarande härskade, ett rike långt upp i norr. Här, i stadens fattiga kvarter, bodde en liten flicka med sin farmor och lillebror. Allt gjorde de tillsammans. Jobbade, sov och... ja, precis allt. Men flickan som hette Hilda, hennes liv skulle snart förändras. Fast om det visste hon inget än. Uppe på slottet låg Carl Wilhelm Gyllenkrona och sov som... ja, som den kronprins han ju faktiskt var. Två barn från olika världar. Men på slottet stundade nya tider. För kung Fredrik, kronprinsens far, av folket kallad tyrann, hade nyligen dött i ett av sina många krig i fjärran länder. Hans unga drottning, Lovisa, ville inte längre veta av sin grymma makes gamla sätt. Så denna jul ville hon ge tillbaka något till folket. Rikets krigskassa ska istället bli till folkets julkassa. Men ondska grodde i slottets salar. En sammansvärjning för att störta drottningen och ta över makten i riket. Vårt äventyr kan börja. God morgon, ett majestät. Han får oxtunga till frukost. Oxtunga? Jag vill ha pannkakor. Idag blir det oxtunga. Jag är kronprins. Idag blir det pannkakor. Se så. Idag anländer ju ers majestäts kusin, hertiginnan Augustina. Jag har aldrig ens träffat henne. Hon är säkert bara någon tråkig tant. Ännu en tråkig tant. Det är inte vad jag har hört om hertiginnan. Så, ursäkta, hallå. Ursäkta, ursäkta. Oj, oj. Hej. Välkommen, er höghet. Tack. Hertiginnan har sett till att packa ordentligt, säger jag. Ja, det här är bara första droskan. Utmärkt, er höghet. Vill hon bli visad till sitt rum? Hon vill träffa drottningen och sin lilla kusin. Då blir det den vägen. Jaha, ska ni stå där och samla damm hela dagen? Så, skynda. God morgon. God morgon. Jaha, pannkakor igen. Mm. Du... kan du lova mig att vara i tid idag? Mm. Och så smiter du inte från magistern igen. Varför måste jag lära mig massa saker? Jag kommer att bli kung ändå. Ja, en dag, ja. Men då ska min sambo bli en bra kung och inte en... inte en vad? En tyrann? Som pappa? Carl Wilhelm. Jag är kung! Oj, oj! Här får man se upp. Min drottning. Och älskade... ingifta faste. Augustina. Så länge sedan vi sågs. Så länge sedan. Var det en lång resa? Absolut outhärdlig. Men det var det värt. Att få komma till er i denna svåra tid. Mm. Det är viktigt att ha familjen nära en jul som denna, inte sant? Ni ser nu var den där resliga lilla herren min kusin. Ja, det var det. Vad skulle han i sån hast? Han har lektioner. Lektioner? Det där har jag aldrig förstått mig på. Varför vi blåblodiga ska utsättas för sånt där? Ja? Mm-hmm. Men hertiginnan får ursäkta mig. Jag har tänk mycket viktigt. Tänk inte på mig. Jag klarar mig. Jag känner mig redan som hemma. Jag älskar pannkakor. Mm. Så. Kålrötter, fläsk, potatis,
fläsk. Mm. Det är vad som blir på menyn idag. Så, nu får ni skynda ner till marknaden, ungar. Så det ska bara vara två rätter? Ja, det är vad pengarna räcker till. Är du med? Så är det. Så, nu går vi då, lilla loppunge. Loppunge. Så, ärade riksdomare. Rikets krigskassa ska bli till folkets... Julkassa! Jag har väl aldrig hört på baken. Vad är det med detta? Julkassa! Ordning i salen! Vad är det för fasoner, general Lejongap? Ursäkta mig, snod, men det här... Det är för rikets bästa. Rikets bästa? Jag har krigat i över 60 år för rikets bästa. Folket vill inte ha pengar. Folket vill ha en armé som kan kriga för dem. Folket vill ha... Jag vill ha fred och råd att äta. Detta beslut åligger drottningen att fatta. Tack, Ersnål. Ursäkta. Vad är det här? Det är en kungörelse från hennes majestät, drottning Louisa. Vad kungör hon då? Hör på den där, Ask. Vad kungör hon då? Du kan ju läsa själv. Om du är så nyfiken, menar jag. Mm. Ärade folk, länge har ni lidit under grymhet och orättfärdiga skatter. Men detta år väntar en gåva som kommer bringa lycka till varje hem. Jag har bestämt att dela ut en julkassa till var och en av er. Det gillar du väl, din lilla fattigrotta. Ja. Fattigrotta. Det är fint att slottet ska ge tillbaka lite av allt de stulit. Nu går vi. Det är Snod! Har någon sett i Snod? Han har lektioner. Ersnod! Tur att det bara var du. Din magister vill att du kommer tillbaka till honom nu. Jag vill ju bara vara med dig. Jag vet väl, men du måste. Nej, du måste se på det här. Jag kommer också kunna bli när, som du är med. Jag har tränat. Väldigt kort. Okej. Okay. Mm-hmm. Visa inte. Mm. Lägg tillbaka som vad du vill. Ditt kort var... Mm-mm. Inte? Nope. Här. Låt mig visa. Trycket är simpelt. Åh, nej. Åh, jo. Ers majestät. Amir. Varför måste du alltid komma och förstöra allt? Du får som du vill och slipper resten av lektionerna. För att du vill visa dig något. Kom. Meningen att såra dig förut. Men du kände faktiskt aldrig din far. Han var en tyrann. Han beskattade riket hårt. Och allt han tog, det låstes in här nere. Den enda som hade nyckeln hit, det var han. Men nu är den bara min. Thank you.
Är allt det här vårt? Det är just vad det inte är. Det tillhör folket. Och det är dags att vi gör det enda rätta och ger det tillbaka till dem. Men vad säger de andra på slottet om det? Det viktigaste är du och jag. Och vi får inte bråka. För det här riket, det behöver oss. Du, jag har en tidig julklapp till dig. Vi måste hålla ihop. För alltid. För alltid. Kom nu. Du gömmer dig i staden, okej? Okay? Sök dig till Ugglegränd. Jag möter dig där imorgon när klockorna slår 12. Okej, okay. Och vad du än gör, prata inte med någon. Ingen får veta vem du är. Okej. Okay. Okay, spring. Skynda.